Hej och välkomna till en GKs haul. I min förra vlogg så fick ni ju hänga med till GKs och ni fick shoppa med mig på GKs. Men jag visade ju inte alla grejer som jag hade köpt, så det ska jag göra idag. Jag tänker att jag börjar med flaket monster som står här. Jag köpte 24 stycken såna här vita monster. Alltså jag vet typ inte var jag ska börja. Så här mycket har jag aldrig någonsin handlat på GKs. Jag har aldrig handlat för så mycket pengar. Men jag köpte liksom hygienartiklar och skönhetsgrejer och städgrejer för liksom ett år framåt. Så det blir en del grejer. Vi kanske ska börja lite med typ så här städsaker och sånt. Det är lite organiserat i påsarna, men ändå inte. Jag försöker alltid så här organisera när jag står och packar i det. Men ibland så blir det, ja, lite oorganiserat för att man är lite stressad när man packar påsarna. Massa bakplåtspapper, jag tror jag köpte 10 stycken såna här. Jag köpte en förpackning med aluminiumfolie. Jag köpte även 10 stycken såna här påsar, de här använder vi till så här restavfall. Jag köpte en förpackning med 2 liters påsar. Jag försöker alltid undvika att använda plastpåsar och sånt och hellre lägga saker i burkar eller lådor, men ibland så är det bra att ha. Men en sån här kan vi ha i typ 2 år. Jag köpte 5 eller 6 stycken såna här grönsåpa från Drumme. Jag använder alltid grönsåpa när jag städar. Det fungerar typ till allt, alltså att ha i toalettstolen, att använda som rengöringsmedel, att blanda ut i vatten för att moppa golvet. Jag älskar grönsåpa och jag älskar doften på såpa. Jag köpte även en förpackning med all rengöring. Detta är också en sån grej som man kan använda till typ allting. Jag brukar oftast ta lite av denna, blanda ut i en liten sprayflaska och använda det som liksom så här rengöringsmedel till det mesta, typ till att torka av ytor, ibland när jag torkar upp typ spia från golvet och sånt här från katterna. Jag tycker den här luktar väldigt gott. Jag köpte 5 stycken förpackningar med diskmedel. Alltså jag har sånt här problem med våra vita kläder där det är fläckar på allt och fläckar som inte går bort. Jag har testat varenda jävla husmorsknep som finns. Alltså jag har gjort typ allting, jag har testat hur många medel som helst men typ ingenting hjälper. Och det är så tröttsamt. Så jag blev lite galen bland alla så här tvättmedelsgrejer. För jag köpte typ allt jag såg som hade med typ fläckborttagning och sånt här att göra. Men jag köpte den här Vanish Oxy Action fläckborttagare spray. Så jag tänkte jag ska testa att spraya på den innan jag tvättar kläderna, se om det funkar. Jag köpte 2 stycken såna här flaskor med sköljmedel. Det här är min absoluta favoritdoft, den här Softland Ultra Outdoor Fresh. Och det var faktiskt en hel påse med grejer. Ska vi ta den här påsen här framme. Här ser ut att vara väldigt blandade grejer. Det här är lite julklapp. Tänker inte säga till vem ifall någon tittar på det här. Men så här, choklad. Alltså jag ångrar lite så här efterhand att jag inte köpte 2, för att jag hade typ velat ha det här chokladet själv. Det låter jävligt gott. Typ maräng, någon typ tryffel, crème brûlée, alltså och ser så gott ut. Det här är också en julklapp, men det här är Baileys också tryffel. Det här låter också skitgott. Här är en sån här liten smart grej, en noppborttagare. Jag ska försöka att inte göra av med kvittot, så om det är någonting ni undrar över vad det kostar så kan ni skriva en kommentar så kan jag svara på den, för det är lite svårt för mig att gå igenom alla priser på allting här. Jag har hur mycket saker som helst. Här är en till sån här tvättgrej som jag hittade. Neato Back to White. Det står chockbehandlingen som gör dina vita plagg vita igen. Så
den tänkte jag också testa. 4 stycken förpackningar med tandkräm. Jag köpte 2 stycken lakan. Jag tycker om de här jättemycket som de har på Geckos. Det är så här satinbomull. De är väldigt mjuka. Vi har såna här sedan innan. Och vi har även kuddfodral i det här materialet. Vi är ju experter på att ta sönder våra lakan. Jag vet inte hur, men det händer. Så vi behövde 2 nya. Jag köpte en eltandborste till Sebbe för hans har gått sönder. Jag köpte sånt här koncentrat till vår SodaStream. Pepsi Max med limesmak. Jag hittade såna här förpackningar med tryckluft. Och jag köpte 4 stycken såna här förpackningar. Det här är till datorer, så om man öppnar upp datorn så kan man blåsa rent den liksom, för det samlas väldigt mycket damm och skit där i, och lite då och då så får man öppna upp och rengöra. Jag köpte även såna här servetter till datorskärmen. En förpackning med tändstickor. Sen så hittade jag en sån här. Alltså man smälter det här vaxet och sen så är det här som en liten stämpel som man trycker ner. Jag tycker det är så fint att göra det på julklappar. Och jag har velat ha såna här skitlänge. Så när jag såg det på julavdelningen, som för övrigt var alltså hur stor som helst. Så om ni gillar julgrejer så är Geckos the place to be. Men ja, det här var typ det enda juliga jag fick med mig hem. Jag köpte sugrör i metall. Vi har redan såna här hemma. Vi är lite dåliga på att diska ibland. Och så hinner man använda upp dem. Och så har man inte fler. Så jag ville ha fler. Jag hittade en stektermometer. Alltså det, jag vet inte hur många gånger. Där jag har skulle tillaga någon form av kött. Där jag inser att en sån här skulle jag haft. Det hade varit väldigt bra. 2 stycken förpackningar med kycklingbuljong. 3 stycken marabous. Jag köpte en färsk havssalt, en havssalt och en daim. Jag köpte såna här tryfflar. De här är jättegoda. 2 stycken förpackningar med i-kaffe. Jag vet att jag köpte 2 såna här förpackningar med tandborstar. Men den andra ligger i någon annan påse. Men bara så här bra att ha hemma. Till exempel om folk sover över och de har glömt tandborste så har vi att låna ut. Jag köpte lim till att bygga pepparkakshus. Jag tänkte testa det i år för göra eget lim. Alltså det är fan livsfarligt. Och håller på att smälta socker och så är det skitvarmt och så typ innan det stelna och jag blir galen. Och jag tänkte faktiskt att i år så skulle jag bygga ett pepparkakshus i en livestream. Och då är det också lite klurigt att sitta med så här varmt socker och hålla på. Så jag tänkte att det kanske är lättare med sånt där färdiglim. Vi får testa och se. Ni får titta på den livestreamen och se om det går bra eller inte. Det här är en julklapp till Sebbe. Philips OneBlade. Han har pratat om en sån här i flera år. Men han köper aldrig en. Så nu köpte jag en till honom. Så hoppas jag att den är bra. Ännu en påse klar. Vi kan ta den här. Här är nog också lite blandat kanske. Jag köpte flera förpackningar med den här sortens bindor. Och så köpte jag även flera förpackningar med den här sortens bindor. Sen så köpte jag 2 stycken förpackningar med de här tampongerna. Och 2 stycken förpackningar med de här tampongerna. Alltså mängden torrschampo jag köpte från Batiste. Jag köpte 12 stycken. Men jag satt och så här räknade lite innan jag åkte dit på hur många som skulle behövas på drygt ett år. Både jag och Sebbe använder de här. Så jag tänkte typ en i månaden är väl typ lite rimligt för 2 personer. Så då fick det bli 12. Jag köpte deodorant till Sebbe. Och det är den här han brukar använda, Nivea Men. Black and White Invisible. Jag tror typ detta är mansversionen av den jag använder.
Men jag köpte 10 sådana i alla fall. Och sen så köpte jag Nivea Black and White Invisible Original. Då för kvinnor. Det enda som skiljer sig är doften. Jag har flera gånger använt Sebbes. Det är bara att doften är mer manlig. Och sen så köpte jag Nivea Dry Comfort. Aldrig testat den här. Så jag tror jag köpte 5 sådana. Så att jag... Det blir i alla fall sammanlagt 10 deodoranter till maj. Jag är väldigt kräsen när det kommer till deo. Väldigt, väldigt kräsen. Min absoluta favorit var Barnängens deo. Men de tillverkas inte mer, tyvärr. Så då fick jag gå över till de här från Nivea. Och de fungerar inte lika bra som Barnängens. Men de är fortfarande bra. Jag köpte 2 förpackningar med sån här graviditetstest. För... Jag har alldeles för många så här skräckhistorier om folk som inte har vetat om att de har varit gravida. Och ja, jag har kontrollbehov så jag måste ha sånt här hemma. Jag köpte 2 eller 3 såna här 3 minuters Miracle Deep Treatment från Ossi. De här är så himla bra. Jag använder dem som hårinpackning. Jag köpte även... 2 inpackningar från Garnier. Jag har aldrig testat den här, men i allmänhet så brukar jag gilla Garniers produkter. Jag köpte också en inpackning från Schwarzkopf. Också en inpackning för skadat hår. Jag köpte 4 stycken av det här balsamet från Tresemmé. Alltså det här är mitt favoritbalsam. Jag älskar det här balsamet. Det bästa jag har testat genom alla år. Och på GK så hade de här lite större förpackningarna. Jag köpte 2 förpackningar med det här sprayet från Revlon. The Unique One. Bästa värmeskyddet. Förutom då Color Wow's Dream Coat. Men om man vill använda något annat så är det här så himla bra. Jag använde alltid det här förr. Och sen så har jag inte använt det på några år nu. Så jag tänkte, jag får börja med det igen för att det är verkligen alltså skitbra. Jag köpte 2 förpackningar med Head & Shoulders, bara mjällschampo. Sen har vi ännu en sån här tvättmedelsgrej som köps i ren panik. Vanish, Oxy Action, Crystal White. Jag har faktiskt redan en sån här hemma. Och den funkar bra på liksom sängkläder och sånt som är vita. Men ibland blir de lite så här, men ni vet, lite missfärgade. Och om man kör dem i en maskin med den här så är de liksom som nya igen. Och det här var en liten större förpackning. Det var allt i den påsen. Ska vi köra klädpåsen kanske? Jag köpte en sport-BH. Jag hoppas att den är bekväm, jag testar faktiskt inte den. Sen så köpte jag 2 vanliga BH:ar. En i svart och en i vitt. Jag köpte ett par leggings. Såna här har jag varit på jakt efter ett tag. Jag köpte ett par från H&M som... ja, de passade inte överhuvudtaget och de såg hemska ut. Men de här, de satt bra och var bekväma. Här står ju faktiskt pris på grejer. De här kostade 159. Sen så köpte jag ett nattlinne. Alltså jag är så taggad på det här på mig. Så här leopardfärgat. Så här jättelång, stor och härlig. Kostade 129 kronor. Jag skulle leva life i det här nattlinnet. Jag köpte även ett liknande. Bara så här. Beige. Också så här stort, jättelångt. Det här kommer att vara så skönt. Denna kostade också 129. Sen så kunde jag inte motstå den här tröjan. Färgen var jättefin och väldigt mysigt material. Jättesnygg. Den kostade 169. Resten är typ grejer till Sebbe. Men jag köpte strumpor åt honom, vita och svarta. Svarta kalsonger, de här kalsongerna, fler kalsonger, ännu fler kalsonger. Jag köpte lite så här typ mjukisbyxor åt honom. Vanliga svarta, precis alltså samma modell, bara att de här är gråa. Och sen så köpte jag såna här Adidas
mjukis. Jag köpte även pyjamas till både mig och Sebbe. Så här matchande. De här kostade 199 kronor. En till Sebbe, en till mig, så vi kan springa runt i våra pyjamas och matcha. Jag kan visa jackan också, när jag ändå håller på med kläderna. Men den här köpte jag också till Sebbe. Bara en sån här tjock vinterjacka. Så jag hittade den här, beige. Denna kostade 299. I denna påsen är jag också lite så här allt möjligt. Även en kattleksak som låter. Här är ett pepparkakshus. Det är det här jag tänkte bygga i livestreamen. Alltså jag köpte lite så här random grejer till julklappsspelet. För i år så bestämde vi att istället för att ge varandra julklappar, liksom så här hela min familj, så ska vi spela julklappsspelet på julafton istället. Så jag köpte lite blandade saker till dig. Jag ska bara visa det lite snabbt ifall det är någon som tittar. Inte för att de vet vilken grej som ligger i vad, men ändå. Jag köpte fotmask, flaskborste, såna här söta gafflar. En keps där det står GKs på. Och sen så köpte jag tre olika såna här doft- eller rumsspray. Den här hette Entusiasm. Och sen så köpte jag denna Energisk. Och sen var det en timme, jag hittar inte den just nu. Det är den här som låter så himla mycket. Den här ska katterna få julklapp. Glöm bort att ni ser den här, eller jävla. Jag ska slå in den och ge dem den i julklapp. Så, men de kommer glömma bort att de har sett den. Så. De får inte den nu. Jag köpte även en till kattleksak. Ett sånt här spö. Och den ska jag ge till småmisarna. Signe och Sture, mina syskon blir det ju. En julklapp, ett sånt här manikyrset. Jag köpte två stycken sladdar. Såna här 2 meter långa laddsladdar. Vi har de här vid sängen. Så att man liksom kan titta på mobilen. Även fast man laddar den samtidigt. Båda sladdarna har gått sönder så vi behövde nya. Jag köpte två förpackningar med ögonbrynsknivar. Ännu en julklapp. En sån här hållare till hörlurar. Också till Sebbe. 2 stycken brun utan sol. En förpackning med franslim. 2 stycken förpackningar med Family Fresh Spring Rain duschkräm. Den här luktade väldigt fräscht och gott. 2 stycken shower oils. Från Nivea. En förpackning med Pink Stuff. Sån här pasta. Jag köpte 3 par trosor. En ögonskuggspalett från Teknik. 5 stycken såna här primers från Wet n Wild. De här köpte jag till min moder. Hon tycker om de här väldigt mycket. Det är den bästa primern, säger hon. Jag ska bara komma ihåg att ta med de här till mina föräldrar nästa gång vi ska dit. Jag köpte 4 stycken såna här förpackningar med handtvål. Såna här refill förpackningar från Gumby. Något jag alltid köper på GKs, som är ett stort tips, det är såna här förpackningar med vaniljsocker. Mycket billigare än att köpa liksom burkarna. Och så kan man bara fylla på burken man redan har. Det finns även såna påsar med bakpulver. Så jag köpte 4 stycken bakpulverspåsar. Sen så har de även en del kryddor och liknande i såna här påsar. Och det är också en sån sak som jag köper varje gång jag är på GKs. Men jag köpte 2 förpackningar med kanel. 2 förpackningar med lökpulver. 1 förpackning med lagerblad. 3 förpackningar med paprika. 2 stycken förpackningar med citronsyra. 2 förpackningar med curry. Här var det en tredje sån här flaska med rumsspray. Harmoni. Vi har 2 förpackningar med hårgel. Jag köpte 2 stycken julkort som vi ska komma ihåg att skicka iväg. Vi får julkort varenda år. Och vi skickar aldrig julkort. Så i år ska vi göra det. Selma. Då var denna påsen tom, så har vi bara den här kvar. Den här köpte jag åt Sebbe för att han ska ge den till mig. Han hade tänkt köpa den här Lego-julkalendern
till mig som en överraskning. Men eftersom jag var på GKs och jag visste om det, för att jag hatar överraskningar. Så jag har ju fått honom att berätta det för mig. Så jag visste ju liksom om det. Men den här var väldigt mycket billigare på GKs faktiskt. Så Sebbe skrev ett sms till mig igår när jag var iväg och bara: kan du kolla hur mycket den kostar? Om den är billigare, köp den där istället. Jag är så glad över denna. Jag köpte den här sprayrengöringen från Pink Stuff. En förpackning med disktrasor. Såna här klämmor till påsar. En förpackning med 5 liters påsar. Carlsons klister, alltid bra att ha hemma. En förpackning med plastfolie. Och till sist 2 stycken av den här duschkrämen. Samma som den andra jag visade, bara att den här heter So Soft. Och luktar lite annat. Men den här luktar också väldigt så här fräscht och gott. Jag tycker nog att den här luktar godast av de 2 jag köpte. Men det var alla grejer som jag köpte på GKs. Det blev strax över 9000 kronor. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i min nästa video. Hejdå!